tacklingen på Einar Emanuelsson. Aj, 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 hur tog det där på Emanuelsson? Som ja, det tog inget bra, det kan man säga på en gång. Var känslan efter den där proppen från Rahimi. Mm. Det var väldigt olyckligt. Rahimi läser ju spelet, det är spel på avlastning på Einar Emanuelsson och Rahimi kliver rakt fram. Rätt in, jag är säker på att Axel Kåpan tar någonstans upp mot huvudet på Einar Emanuelsson och det är därför ligger han där med en hjärnskakning. Så här, tittar. Einar tittar sig inte upp. Ja, det tar i huvudet. Sen är tacklingen nord-syd. Vi skulle få se den där lite tidigare. Den första bilden vore väldigt spännande att få se igen. Första bilden där man ser att Einar inte tittar att Rahimi kommer. Ja, jättetråkigt såklart. Obehagliga scener när Einar Emanuelsson segnar ner och faller på isen. Tar som handen nere samtidigt som Daniel Rahimi får lämna isen. Jag gillar Rahimi när han spelar. Vi tittar här. Det finns en annan bild där man ser hur Einar Emanuelsson har gått om tid på sig. Första läget, han ser att han ska få pucken. Här, ja, stanna där. Där ser han. Stannar vi. Bam. Rahimi, han tittar ner i isen lite grann. Rahimi går bara på kropp. Klubban gick efter isen. Fortsätter där rulla på. Bam, sträcker sig framåt, blir lite låg. Rahimi går rakt in. Armen efter sidan. Sen kan man alltid fråga.